nytt program i serien Solresa. Den här solresan, ja, den går till Phuket i Thailand. Och vi ska titta lite grann på hur man kan ta sig runt här. Vi ska titta på stränderna. Och nu för tillfället, ja, då är vi på Big Buddha. Big Buddha, ja, det har man hållit på att bygga i många, många år. Ända sedan vi var här första gången och man är fortfarande inte klar. Och det beror på att allting är donationer. Vi har hyrt en taxi på vårt hotell. Och varför gör man det? Jo, kommer man ut på gatan så får man det lite billigare. Men nu slipper vi alla de här shoppingstoppen som de är tvungna att få stanna på för att kunna stämpla ett kort och få bensinpengar. Vi ska titta på stränderna, Katta, Karon, Nahan. Vi ska träffa skräddaren som vi träffade 2002 när vi var här. Och ja, vi ska åka vidare, käka på en restaurang och några tempel. Och sen ska vi hälsa på Gibbonaporna. Så det är solresan i Phuket. Ta den här rundturen som vi har bokat med den här taxichauffören. Och vi börjar med att vi åker på stränderna och tittar. Vi stannar till lite grann på utsiktsplatsen. Men vi börjar med att vi åker till Karon, tittar lite grann där och sen tittar vi på Katta. Och sen blir det utsiktspunkten. Och sen så är vi nere i Nahan. Nahan där som vi träffar skräddaren. Han träffade vi 2002 som jag sa. Och han har ett nytt skrädderi sedan dess. När tsunamin kom 7 meter våg, ja, då försvann alltihopa. Det blev knappt plattorna kvar på golvet. Men han byggde upp det och de fick inte mycket av regeringen och försäkringen hade han inte. Men han hade kanske inte pengar. Så därifrån fortsätter vi sen upp till Buddha. Patong Beach. Patong Beach, ja, det är inte så likt. När vi var här för 2 år sedan, ja, då var alla den här, hela den här stranden full av solstolar. Men det är det inte längre. Den nya regeringen gick in och tittade på lagen, talade om att man får inte lov att ha verksamhet på offentlig mark. Och det innebär att alla de som hade sådana här hoppar, solstolar och sånt, ja, de fick packa ihop och flytta härifrån. Nu har man tänkt på det lite grann, som ni kan få säga, så är det då att man har inte solstolar. Man får lov att ha parasoller, man får ha den här blåa madrassen som låg på solstolen. Och så får man ligga på den och så gräver man en liten grop till huvudet. Och då får man hyra det. Men det är bara speciella zoner som det här är på. Så att en stor förändring, ni som inte har varit här nere, nu vet ni det, och ni som har varit här, ja, ni har ligget i sanden. Och för tillfället har vi 29 grader här vid 10-tiden. Och har vi tur så sticker det upp till 34 i eftermiddag. Så, ner på stranden. รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
känn hur jag är. Hur mig rak maken jag är. Och jag känn mig det här. Hur mig var kun kun är. Min far jag dam det här. Jag kan inte hända den natten. Jag nån kan nån med dig. ไม่เมื่อเราใกล้ชิดชีวิตไม่ต้องการสิ่งใดแต่ตอนนี้เธอจากไปใจเธอคงสับสนมันเหมือนกันThank you.
Vi är nu på väg till ett rehabiliteringscenter för gibbonapor. Ja, gibbonapor, ja, det är en väldigt populär apa att ha som de turister kan fotografera, klappa och alltihopa. Men för man ska få fatt i en gibbonapa, ja, då måste man ut i regnskogen skjuta ner mamman som då har barnet på magen och sen dödar det och sen tar man det ungen med sig. Man har den sen till att få fotografera, man har den som husdjur och man kan ha den, ja, och kela med. Men när den blir en 3-4 år, ja, då kan man inte harvoera den längre och då måste man kanske släppa ut den eller så måste man ta död på den. Släppa ut den går nog inte för att den har aldrig varit och lärt sig att käka ut. De här aporna som är här i den här burarna vi ser, ja, det är ju då gibbonapor som man då har tagit på slag. Det är alltså förbjudet enligt lag i Thailand att ha gibbonapor. Detta är ett centra och man har då släppt ut dem och har släppt ut väldigt många i djungeln här i Phuket. Så vi tittar lite grann på gibbonaporna på rehabiliteringscentret. Nu kommer vi tillbaka till stranden och vi ska gå till vårt vanliga matställe att käka. Vi äter alltså på samma lilla restaurang som ligger nere vid havet. Och där jobbar Tom och Sui. Två stycken, ett par som du har träffats här nere. De har inte varit hemma i våra på 4 år. Men man jobbar från klockan 10 på förmiddagen, ja, till sista kunden går hem. Och det kan bli många timmar. Man tjänar cirka 4 000 i månaden. Per person och det är en bra lön för dem här. Hälften skickar man hem till Burma för att kunna skaffa sig ett bättre liv och att föräldrar och släktingar kan då överleva i Burma. Vi käkar här, vi åt en thai-mat som det alltid är, ett glas vin och en öl och en vatten. Ja, det går ungefär på 100-125 kronor. Så att det är rätt hyfsat pris för en lunch. Men trevliga människor och jätterara. Och de blir lika glada var gång vi kommer. Tack, tack. Sista dagarna när vi är här i Patong, ja, då är det alltså då en motormässa. Phuket Bike Week 2016. Och här är då en massa demonstrationer av motorcyklare. Och längre bak här borta, ja, där har vi en hel cowboy stå. Jag tror säkert att det kommer indianer ikväll. Så att vi tittar lite grann på den här motorbike Phuket 2016. 2 dagar med motorcyklar. Thank you.
motorcykelveckan i Phuket, ja, den är väldigt, väldigt stor. Man är 2 dagar här på Patong Beach och sen flyttar man över på andra sidan av Phuket. Det är väldigt, väldigt stort. Man har motorcyklister eller knuttar som kommer här. Jag pratade med några som kom från Penang, alltså ena nere i Malaysia, och några har kört ena från Singapore. Försäljningen av t-shirt, ja, det är väldigt, väldigt stort. Så det här är väldigt, väldigt stort i Phuket och Thailand. Thank you.